Så jag skrev hela tiden. Jag hade skaffat mig en gitarr då, så den hade jag med mig. Och så plötsligt kastades man ut i krogsvängen. Somliga går med trasiga skor. Säg, vad beror det på? Om man nu ska säga datum, så var det ju kring 1963-64. Där startade visvågen. Den där LP:n, den gjorde vi på en eftermiddag i studion. Det är bara jag och gitarren. Det var ju väl ingen som egentligen trodde att det skulle gå att sälja det här. Segraren heter Cornelis Vreeswijk. Allt det hände så fruktansvärt fort. Ordna till dina glädje. Det bara vuffsade, så var man borta. Äktenskapet gick åt helvete. Och... rattfylleri, vapenbrott. Det brann i hans lägenhet. Hagelbössa i en garderob. Då vände det. Publiken gav honom sin kärlek. Då kunde han igen. Det är ju festligt det här att ungdomarna har tänt på dig. Ja, det är ju ömsesidigt. Hans stora sympati för dem som hade det sämst, den bara med sig hela livet. Det handlar ju om mig. Det vet jag ju. Det var fel planering för dig. Som en överdosering för dig.